jumped in the alarm. Så kontrollen är helt CP här. Är du med PS3-dosan nu eller? Ja. Men alltså kontroll, alltså det är ju mer inte så, men alltså styrningen i spelet är konstig där vid propellern och... Alltså det blir konstigt när man ska upp och ner och sånt. Fan, kontrollen på Little Big Planet var ju skitäcklig. Fan. Ja. Taget har jag när jag lärt mig. Musiken gillar jag. Ja, det är så badass. Fan, den kan aldrig gå för sakta, den kan bara gå för snabbt. Ja, just nu när man vill att klockan ska bli 9. Jaha, ja. Sen kan den gå segt resten av dagen, då är det långt för mig alltså. Blev du trött? Men vad fan, jag sov i 3 timmar på 2 dagar. Ja, vad fan. Där är 3:e dagen jag är vaken. Fy fan. Jag kan fortfarande inte smälta då när ni hade sån jävla lån. Vad fan det var. Ni ville att jag skulle vara ute med hela jävla tiden.
Sen sov inte på en vecka, vad fan, det var så helt galet. Ja, vad fan, jag och Palin, alltid. När han hade, när vi satt och lirade VC3, vi var vakna, vi sov kanske 5 timmar per vecka, alltså, när vi satt och spelade. Man blev, alltså, det funkar inte, man, fy fan, vi var kanske så totalt 30 timmar på 2,5 vecka. Alltså, det är inte bra. Det är inte alls bra. Det blev helt sjukt. Det känns lite svagt med ljudet här. Thank you.
Somnar du? Halvt.